Det här är det första samtalet av Kjellson och Wik frågar. Jag heter Katja Wik och är regissör och leder samtalet tillsammans med min producent Marie Kjellson. Vår första gäst är Johan Karlsson som är produktionsledare på Studio 24 i Stockholm. Han har jobbat där sedan 90-talet tillsammans med regissören Roy Andersson. Anledningen till att vi ville prata med honom var att ta reda på mer om studioinspelningens för- och nackdelar. Tanken med att samtalen spelas in är att ännu fler som har samma frågor och intressen som oss ska kunna ta del av det här. Det första samtalet spelades in i våra lokaler i Göteborg den 11 december 2014. Samtalen görs i samarbete med Film i Väst. Det var ju rätt dåliga, alltså det var en industrilokal i Gustavsberg, i Stockholm. Ja, det var rätt dålig akustik, det var det. Men jag tror att vi gjorde lite grann som många filmare gör. Man tycker att det får ljudkillarna lösa på något sätt. Mm. Nej, men det är att vi hamnar inte i... Alla repliker i scenen är inspelade på inspelningsdagen. Mm. Hästarna då, som, vi hade inte så många hästar i studion som det man tror man ser filmen förhoppningsvis. Mm. Men hästljuden blev konstiga då. Och konstigt eko och så vidare. Mm. Men anledningen till att vi var i en industrilokal var väl ekonomiskt. Dels att hitta något som är nog stort men också ekonomiskt och sådär. Och det finns ju en independent studio som ligger ju inte egentligen så långt ifrån Gustavsberg. Det är precis samma håll. Men det hade blivit väldigt dyrt, tror jag. Mm. Faktiskt. Men ni har ju byggt upp Studio 24 mitt i Stockholm i bostadshus. Kan man bygga en studio i princip var som helst? Och hur kom det sig att ni byggde? Ja, alltså jag kan inte svara på det. Alltså jag känner till storyn, men jag var inte med. Egentligen har inte jag varit med och tagit de här initiala besluten då, att överge, att spela in på plats och gå till studio, fast man känner till bakgrunden. Jag tror att Roy hamnade där på Sibyllegatan på Östermalm var väl lite grann slump. Alltså han var ute efter en lokal som man kunde ha lite en studio i. Mm. Men nej, det är ju väldigt praktiskt på många sätt och vis. Att man är nära till... Det är väldigt praktiskt om man har en konventionell reklamfilmsinspelning där allting ska gå jävligt fort. Och om man saknar något har vi ju nära till allt. Exakt. Men så jobbar inte vi riktigt. Men det är ändå bekvämt och smart på det sättet med... Om det gäller kostym eller något sånt där kan man alltid... Kan någon springa iväg en halvtimme och hitta kläder och så. Mm. Vad är de största nackdelarna med studion på Sibyllegatan? Ja, det är det enda... Ja, parkeringen är ett problem, men det är det enda tror jag faktiskt. Alltså, och vår studie... Eller vi har ju två studier. Så här, en studie i Studio 24 och sen hyr vi en studio i grannhuset. Där vi gjorde hål i väggen då för länge... 98. Okej. Okay. Så det är ju inte egentligen riktigt ljudsäkrat. Mm. Men det funkar bra i alla fall. Mm. Alltså om hyresgästerna i det andra huset går till soprummet kan man höra dem ibland, men vi har aldrig haft problem med det faktiskt. Ja, just det. Men nej, jag kan inte se några nackdelar alls med det faktiskt. Att vara inne i stan. Men för vi började ju tänka, det är lustigt egentligen hur tankarna går där, för att man går från att tänka location till att bara, nej, det här är en studiofilm och det måste vara det här. Och sen så bara, nej men förresten, vänta. Det är en studiofilm, finns fördelar, fast det är också en jätteliten miljö. Vi kanske kan vara här. Alltså, man kanske kan bygga upp det här, de här lägenheterna här inne. Vad skulle du ha för tankar om man skulle bygga upp? Då skulle jag tänka direkt på det här med snickeri och måleriavdelningen. Liksom, att man måste ha möjlighet att jobba med det, så att säga. Just det. Själva bygget. Ja. Just det. Vi bygger upp... Det är nästan likadant på alla scener. Att Roy har någon gång berättat om en scen då som han tycker vill göra. Och sådär. Och så kommer man till det läget där man ska testa scenen. Och då är det samma sak varje gång. Och varje gång är det rätt lustfyllt. Och går ganska snabbt. Nämligen att man går ner i studion, sätter upp däckisarna. Mm. Vart ska vi ha dörren? Det där... Och så spelar vi själva. Och det går ju jättefort. Mm. Sen är alla det där detaljarbetet då. När man behöver snickeriet och måleriet. Som tar tid.
Ja, för det var väl den känslan lite som vi, eller det man fick en känning på när vi var hos er. För att man hade de olika väggarna och då vill känslan att man bara jättesnabbt kunde bygga upp en miljö som man kunde få en sån tydlig bild av scenen. Mm. Men jag förstår vad Katja menar när du säger att du, om du har skrivit en scen, jag vet inte hur tydligt du ser den i huvudet, men jag tror att även om man inte ser den så tydligt så att man kanske kan skissa upp den, mm. så kanske man har djupt inom sig en känsla för hur man, mm. var man står eller mm. befinner sig i förhållande till varandra och så vidare. Mm. Och det är en fördel att kunna genomföra det man mm. har någonstans har tänkt. För det är ju väldigt intressant just det där med att man kan få en väldigt stark upplevelse av en scen i ett rum eller i en, alltså hur man kan göra, liksom, utveckla sceneriet. Och då blir det liksom väldigt starkt i kameran. För att man får med de där blickarna eller olika saker. Men om man är i ett rum där det inte, alltså då måste man helt plötsligt försöka anpassa sig. Och det är, för det tycker jag är väldigt fint. När jag var en liten stund i alla fall på studion så såg jag ju ganska mycket hur ni jobbade just med att man bygger upp liksom successivt. Några steg bakåt eller några steg framåt, och att det är en väldigt, det är väldigt trivsamt. Mm. Men kanske också att det kanske är för bekvämt också i vissa fall, att det är, ja, jag att tror man jag alltid har sin egna lilla. Jo, men det kan bli väldigt bekvämt. Sen tror jag att anledningen till att Roy vill bygga i studio är ju för att kunna göra det man bara kan göra i studio. Men det handlar ju också att det passar bra till hans arbetsprocess. Mm. Som han har uppfunnit och som vi har utvecklat. Där man börjar med rummet även fast man inte har aktörerna. Mm. Det är det första testet, är första fröet. Sen efter det försöker man hitta då personerna, färgerna och ljuset och så vidare. Mm. Men rätta mig om jag har fel, men visst var det så att du, jag vet inte, jag har ju sett någon sån där du var med i början av, jag tror att det är Härlig i jorden, jag tror det är 1990, där du är med och är på såna ute locationplatser och ni rekar till den. Var det liksom en, började han i studio tidigare då, eller var det där liksom precis övergången? Nej, jag tror att det blev i och med att Roy startade Studio 24 då, eller flyttade in på Sibyllegatan där någonstans. Ja. Började studiebyggandet fast man gjorde reklamfilmer som ibland var utomhus. Och i Härlig jorden finns det scener som är inspelade utomhus, eller en i varje fall. I Sånger från andra våningen finns det 4. Mm. Och i Du levande finns det en scen. Och i nya filmen finns det ingen. Mm. Men jag tänkte på det du sa om det här med att man, om man kommer och ska spela in på plats, om man har någon grundidé som inte går att genomföra då. Mm. Det kan jag tänka mig då att regissörer som är duktiga på det och gillar det har hittat ett förhållningssätt kanske då, att man håller sig öppen. Man vet att det kommer komma en miljö som man får anpassa sig till och är duktig på. Spara den delen till inspelningsdagen då. Ja, men jag tror där, om man tänker att studiovarianten så läggs mycket tid på att bygga upp de miljöerna. Va? Precis som du säger, att det är liksom snickare och hantverkare som är avhängiga för att det ska bli så bra. Så har ju i filmerna jag har jobbat på tidigare, så har det varit att fotografen är inkopplad extremt tidigt och att regissör och fotograf är ute på miljöerna, så att, ja, men, så att filmen nästan uppstår i miljöerna och skrivs om efter miljöerna mer, att så man letar efter de där platserna. Men det måste jag läste någon gång Bertolucci har nämnt om hans arbetsmetod, och då menar han sover så jävla dåligt när han gör film, kanske alltid, jag vet inte, så att, och jag vet inte om det stämmer om den är skröna, men han påstår att han är alltid på plats först. Så han kommer liksom 5 på morgonen när han typ är inne i en drömvärld, kommer han till inspelningsplatsen för att skapa scenen då. Mm. Så det handlar om den problematiken. Mm. Mm. Jag vet inte om det kanske är sant på en film då, eller om man alltid jobbar så. Men jag tycker det är väldigt, jag tycker faktiskt att det är en väldigt, som producent är det en svår fråga utifrån
utifrån just en debut där man inte då har bestämt sig vilket förhållningssätt man vill ha, utan då vill man istället försöka hitta det bästa, de bästa förutsättningarna för den här filmen. Ja, men är det att hitta rumsliga förutsättningar där det kan bli som bäst, eller är det att ha ett blankt blad, alltså en studioyta där du kan vita? Det man känner är ju att man vill ju få den här realistiska känslan, eller verkliga känslan om ett rum liksom. Behöver det vara? Jag vet inte. Jag tror att man skulle kunna göra, alltså det teamet som har gjort nu, ser vi, en duva. Mm. Man skulle kunna ha gjort scenografibyggena mycket, mycket snabbare. Mm. Och ändå har fått den kvaliteten, tror jag. Utan mycket handlar ju om att man hjälper till i en process där och gör scenerna. Så. Mm. Men om man inte behöver det. Hur menar du att man hade kunnat göra det snabbare rent? Ja, men att göra, bygga upp ett sånt rum med dem. Jag tror att Roy är fascinerad av att bygga upp det här därför att han är väldigt fascinerad eller tyckte det är viktigt då, alla de här storleksförhållandena och färgerna och det. Och det är väl alla som håller på med film intresserade av i någon mening. Men jag bara menar rent praktiskt. Jag tror att vi skulle kunna halvera våra tider om man så att det bara tog 2 år. om man plockade bort den sista liksom procenten av Roys frihetsbehov eller viljan att, alltså rent, jag tror att det blir, ja, om man ska göra en ditt rum och så ett fönster utanför fönstret, så ser man då någonting. Mm. Där tror jag att om nu ska vi både göra det verkligt då, men också att det ska resonera i Roys värld som har med hans uppväxt att göra, det har med Göteborg att göra, det har med personliga upplevelser som han ibland vet väldigt bra vad det är, och ibland är det ett sökande, att man är med i hans sökande liksom. Men hade det blivit hälften så bra då? Eller hade det blivit... Ja, kanske beroende på vem man är som regissör. För Roy kanske inte hade blivit det, utan då kanske hade fallit bort hela kärnan till. Man kan tänka att man har ju olika förhållanden till det liksom. Mm. Jag tror Roy har ju skräddarsytt någonting som passar honom liksom. Och det passar inte alla andra. Men nej, jag kan tänka mig, för många skulle det bli dyrare att spela in i studio. Helt enkelt. Det är ändå roligt att prata om det, om du har någon erfarenhet av location-inspelningar. Förutom de stora på de här fälten och sådär liksom. Jo, jag har inte jättemycket, men jag har erfarenhet av andra. Jag jobbar med andra reklamfilmer som har varit på location. Mm. Gjort lite egna grejer, så en viss erfarenhet har jag. Mm. Har du tyckt att så här, ibland har det bara varit enkelt att vara på den platsen för att det ser exakt likadant ut där? Varför ska man? Nej, det tror jag inte faktiskt. På Det Levande gjorde vi en scen på plats. Och det var jag lite grann som drog igång och skulle dra igång och hitta den platsen. Mm. Och då blev det så att jag, Roy och Gustav, fotografen, åkte till... Vi var ute 2 timmar och letade. Käkade lunch, hade trevligt, men hittade ingenting. Mm. Och sen samma dag åkte jag själv en sväng, för jag var rätt... Ja, jag kanske hade någonting som blev ute efter här, att man kände att det här måste gå att göra på plats. Och då hittade jag ett ställe som var rätt bra och som vi tog. Mm. Så den delen gick ju... Alltså med vårt sätt att jobba hade man räknat på att det skulle vara en 2 veckors period av att man åkte ut och hittade olika alternativ. Men nu blev det som att jag hittade en plats, den tog vi. Och det är den scenen i Du Levande där det stört regnar och det står folk i en buss på plats. Och så kommer en man som inte får plats. Men, och det gick ju rätt bra. Vi byggde då, i studion byggde vi en busshållplats naturligtvis. Och så dressade vi lite grann platsen då med stuprör och sånt. Och sen var det dags för inspelningsdag. Och då hade jag direkt kontakt med SMHI. Och då, just det, där har vi en grej som är en nackdel. Nej, men hamnar vi i det att vi kan ju inte spela in med sol då för att matcha ljuset, utan det måste ju vara molnigt. Mm. Och då sa SMHI kvällen innan, så om det är moln hela dagen, det kommer ju aldrig vara sol liksom. Och sen var det sol hela dagen. Så att vi förberedde och höll på
hela dagen tills solen börjar gå ner. Och sen tog vi scenen på kanske 20 minuter. Gustav då, fotografen var snabb och ändrade ljuset efter för. Det följer så fort liksom. Och den är bra och vi använder den. Men där var ju en tydlig... Just det. Men ni hade alltså byggt upp den i studion för säkerhets skull? Eller? Nej, jag hade byggt upp själva busshållplatsen. Alltså själva... Okej, ni hade hittat platser men ändå byggt busshållplatsen. Så det var en scen som gick snabbare och enklare. Det höll på att gå åt pipan, men det gick bra. Men det, där, det som du berättar nu, det är ju essensen av att vara produktionsledare på liksom, location. Det handlar ju allt om logistik, om orosmoment, om så här yttre, externa saker som påverkar inspelningen på olika sätt. Allt ifrån trafik till tillstånd till olika människor eller ljud eller ljus eller väder. Alltså, vilka är, du har ju varit på studion i 24 år, liksom, i väldigt lång tid. Vilka är dina största utmaningar i arbetet? Största utmaningen är väl att se till att vi är på rätt spår, skulle jag vilja påstå. Och det handlar om Roys kommunikation eller brist på kommunikation. Det ser jag egentligen som min huvuduppgift. För han har en tendens att kunna hamna i hamna lite snett i grejer. Hur går du tillväga då? Nej, jag vet inte vad det är olika. Nej, men jag är lite snabb att säga att det är min huvuduppgift. Det måste jag fundera på om det verkligen stämmer. Men det är en av de viktiga grejerna. Att det blir för dyrt och för dumt att gå det åt det hållet när vi ska åt det hållet. Nej, jag tror att man... Roy och många andra personer är... Man ska vara så artig när man, i kommunikationen. Och där kan jag vara lite mer... Lika bra att säga vad man tycker, tycker jag. Istället för liksom... det är lika bra när man får en känsla att någon har missförstått det, är lika bra att försöka få upp det till ytan. Har du alltid kunnat det eller har det kommit efter åren att det har man känner varandra? Ja, det har kommit med åren tror jag. Eller, och det handlar också att man ser, nu vet, om vi går åt det här hållet så vet jag hur det här kommer att se ut imorgon och i övermorgon. Men ja, nej, men det här, säkert kommer det att jag förstår honom bättre också som person liksom. Men de svåraste... Nej, men jag är medveten om att man blir lite bortskämd i studio under sådana kontrollerade förhållanden. Och att vi inte har den vanliga tidspressen som många filmer har. Det har varit skönt för mig under alla de här åren. Eller man ska upp 5 på morgonen och ta hand om massa problem. Något mer du tänker på? Nej, jag tror att jag handlar mycket om det här med kommunikation. Ja. Har ni byggt upp någonting och sen så ryker det liksom efter för att någonting är fel liksom i bild? Precis ja, som det men det har hänt många gånger och det var ju vanligare tidigare också. Till exempel på Härlig jorden då, som var första filmen som jag var med på. Där var det väldigt mycket, där byggde vi. Och då var jag så ny och färsk så jag, det var rätt spännande att vara med. För att, men, samtidigt var det bara vansinnigt. Hur gammal var du då? Det var 22 år. Nej, det var det första scenen vi gjorde. Det blev inte bra så då tog jag om den och kanske la den på hyllan. Nej, den första scenen var spelade vi in rev delar av bygget, byggde upp bygget igen, spelade in, rev hela bygget, byggde upp, spelade in och så blev den bra. Det scenen med mamman. Den nästa scen spelade vi in och så, jag vet inte om vi redan, men vi tog om den. Och tredje scenen var samma sak och sen började det gå bättre. Ja, just det. Och var det regissören då, Roy, som bara sa riv och du bara, då rev du? Eller liksom, hur var kommunikationen då? Ja, alltså jag var ju mindre insatt i liksom bakomliggande. Utan det var väl, Roy var väl så här livrädd och mitt uppe i det här. Vad håller vi på att göra? Och man hade inte grepp på och hittat rätt liksom. Då var det också mycket mer arbetet på golvet. Fysiskt med snickeri. Och det har ju ändrats väldigt mycket under tiden jag har varit på studion. Att på den tiden var nästan alla som jobbade med filmerna hade själva ambitionen att göra egen film. Och sen hade Roy då uppfunnit det här med scenografijobbet och alla ställde upp på det. Jag tyckte det var kul och man hade tålamod med det, men man kommer ju inte dit med scenografi
intresse egentligen. Gjorde det nog ingen. Och nu i sista filmen, senaste filmen, så i hela scenografiavdelningen, alla är liksom utbildade. Just det. På gott och ont. Ja. Det är expertis. Just det. Så det tror jag är Roys erfarenhet av Europa-film och den professionella... Jag tror att det finns något i den här tanken med Studio 24 att man vill inte jobba med folk som är å ena sidan väldigt duktiga men å andra sidan inte ställer upp på den här resan med att försöka hitta det här som man nu ska försöka göra. Exakt. Och sen har vi gått emot en riktning mot lite mer professionalism men ändå hittat folk som är ställer upp på den här resan, fast ibland blir det lite svajigt liksom. Hur stort är teamet på Studio 24 nu för tiden? Alltså det är liksom det fasta om man säger under inspelningen här på Duva. De var 11 personer inklusive Roy. Och på Det levande var det samma. På sången var det fler personer. Ni har ju en sån också, en scenografiavdelning nere i källaren där jag har fått vara och titta lite, men där är det liksom, där kan man ju springa och hämta kastor. Alltså man har ju väldigt mycket på plats. Liksom. Det är ju nästan som en stor kostym. Ur ekonomisk synvinkel är ju det redan betalt egentligen. Sen betalar vi hyra. Men på ett sätt kan man säga att då har vi en fördel där. Att mycket av det vi har tillgång till är betalt sedan 20 år tillbaks. Så att det är klart det är tuffare då om man vill ha tillgång till rekvisita på det sätt som vi har. I en hyrd lokal. Det är mycket mantimmar. Jag tror att man får lägga... Alltså ekonomiskt kan inte jag svara på det. Men jag kan tänka mig att man får ju prioritera... Är det inte så att scenografiarbetet ofta blir underprioriterat på en på platsfilm? Oftast. Och de får jobba stenhårt eller långa. Ska man göra på spelningsstudio får man då prioritera... scenografiteamet då i Gustavsberg liksom. Jag var ju där och tittade och då kom jag att det jag menade med regnet var ju att ni var väldigt oroliga för att då skulle det låta på taket om jag har rätt. Får rätta mig om jag har fel. Ja, men så var det. Där kommer jag ihåg att det blev liksom ett arbete sen att ens kunna ta ut en tag, alltså att man inte kan riktigt se vad som är bra för en. Man har ljudet, eller hur är det liksom att det inte blir riktigt... Alltså det blir det, inte, man... det är inga problem tycker jag. Ibland har Roy blivit jätteupprörd och fattar inte varför det är så dåligt ljud när vi tittar dagen efter. Men det handlar ju mer om att han blir nervös och det brukar inte vara något problem. Men läggs det mycket jobb? Alltså han blir så upprörd, varför är inte ljudet perfekt dagen efter? liksom. Hur brukar du lugna din regissör? Jag vet inte. Man tar en fika. Det är inte perfekt nu. Nej, men det har inte varit något problem, tycker jag. Att kunna lyssna efter, dagen efter. Nej, för jag tänkte det var mycket mer så här rumsklangen ju. Alltså att det är mycket sånt som... Alltså man kände inte att det var på en liten bar, utan man kände ju att det var en sån stor industrilokal liksom. Nej, jag tror att jag var med och såg den då. Att det var något... Ja, det kanske inte heller är en sån bra... Ja, det är jag tror att det är upp till regissören om man... En del spelar ingen roll tror jag om det är lite konstig klang. Och sen tror jag ibland blir Roy nervös. Och då är nervös över något annat egentligen. Då handlar det om att bli scenen nog bra liksom. Men sen är det ju en massa andra frågor då med scenografiarbetet och det här med green screen och hur man ska, vilka tekniker man ska jobba och... Precis. För oss har det blivit lite grann så att på Härlig jorden då, första filmen jag var med på, där var det ju ingen i teamet egentligen som var kunnig på sådana här modellarbete eller måla fonder, så det blev det ju inga sådana. Vi gjorde någon jätteenkel liksom. På sången var Robban Komarek med och han har liksom specialkunskaper. Och då blev man plötsligt, var det folk som hjälpte honom och sen var man plötsligt 4 personer som höll på med sådana specialkunskaper. Och sen tror jag efter sången blev det så att folk visste att vi jobbade åt det med sådana grejer och sökte sig sånt folk till oss. Just det. Och på sista filmen var det ännu mer så då vi, alla de som
som vi anställde till slut hade sökt praktik då, och vi visste precis vad vi höll på med. Mm. Men där jobbar ni hellre med tryckta fonder än green screen? Alltså finns det... Vi har aldrig jobbat med tryckta fonder här, någonsin faktiskt. Okay. Och det tror jag att det är... Dels är de ofta ganska dyra. Mm. Men vi hamnar ju hela tiden i det här med nyans. Att man ska ha någonting lite mörkare, lite kallare. Eller lite... Att ni ändrar det successivt under... Det är aldrig, för det skulle aldrig funka för året att man köpte en så här 60 000 kronors fond. Mm. Och den är kanon. Förutom att den är lite för ljus. Och det, eller lite, alltså man inte kommer åt det med ljussättning på något sätt. Men här skulle du säga då att här behöver man en... Om man skulle vilja spela in här så måste vi ha en liten sågverkstad och så. Ja. Det hade ju han som satt här innan. Vi skulle ha en jättebra snickeri. Jättebra måleri. Det finns väl exempel på lågbudgetfilmer som har gjort mycket studiebyggen och bra studiebyggen, kan jag tänka mig. Ja. Har du något? Nej, jag tänkte nu på, vad fan heter den franska filmen som kom för 15 år sedan? Nej, det var väl de här... skitsamma. Men... där tror jag att det var det. De var jätteintresserade av scenografi. Mm. Och jobbade som dårar. Då i 3 månader eller 6 månader någonting. Så det går väl, men då måste det ju bottna i en att man får tillbaks. Och det såg när folk såg filmen. Var det lite grann som Roys filmer då. Ett eget universum. Och men det är ju inte lönt om du inte får något tillbaks på något sätt, tror jag. Är det rent ekonomiskt. De hade ju kunskap kring det också. Ja. Precis. För det är det jag tror kan vara. Och det kanske var halva grejen för dem. Precis. För att jag menar, där kanske man hamnar i en annan. Ja. Även om man får alltså bestämma hur man vill att liksom att det blir perfekt liksom i sceneriet blir bra, kameran kan följa utan att liksom inte kunna backa eller inte kunna. Men då blir det en annan sak istället. Då tycker man att det ser fake ut. Kan ju risken bli att det inte känns bra. Mm. Men har du några sista tankar om vad som är dåligt i studion? Nu känner man ju att man bara längtar och är avundsjuk på alla som får vara i studio. Finns det något du kan säga? Nej, det är inget negativt med det. Sen tror jag att det kommer, som jag tror då, liksom Roys intresse av att bygga i studio kom ju i en tid när alla då tyckte det var fantastiskt med att man hade mindre kameror och kunde spela, att man gjorde en helt annan typ av film. Då, när det blev populärt, då skulle han göra Gilead i studio. Så de förhöll sig till någonting. Det är om det blir tråkigt och... Spelades Gilia på innestudio, det tror jag. Ja. Gjorde den? Ja. Oj. Det tror jag var nästan så att det på Europastudion så var tomt i studion, så att då skulle alla ut och göra alltså Widerberg och på platsfilmer liksom. Aha. Och då gjorde man ju det därför att det var något dåligt med studio då och studiotraditionen. Mm. Det var tråkiga filmer, tråkiga miljöer, tråkigt berättat. Och så gjorde man något helt nytt. Mm. Nej, jag tror att det är intresset av vad man är kunnig på, vad man vill göra och får ligga bakom. Just det. Sen kanske att ha skickliga då. Snickare. Ja, jag tror det är jätteviktigt och det är svårt och så är det för oss också. Just nu har vi ett kontaktnät, har vi ett gäng som inte jobbar kvar på Studio 24 men som ändå har kontakt med. Men de försvinner ju fort till annat. Mm. Så om vi skulle göra en ny långfilm då, säg nästa höst, då skulle vi säkert kunna använda några gamla medarbetare, men man får ändå bygga ett nytt team liksom. Vilket då är lättare för oss eftersom vi håller på under längre tid. Mm. Men det är ganska tufft tror jag att hitta på kort tid hitta ett kanon scenografigäng som både är superduktiga och kan prestera snabbt och vara lyhörda för vad man vill göra. Exakt. Det går säkert att göra, men det är inte lätt. Är du deras arbetsledare? Scenografiteamet? Inte på den här filmen. På Du levande var det, men inte på den här filmen.
På den här filmen hade de ingen riktig... Jag hade en arbetsledarbrist där. Men det gick rätt bra i alla fall, faktiskt. Mm. För att de var inarbetade, liksom? Ja, eller att det var sådana personer som hade kunnat samarbeta utan att någon var tydlig. Mm. Mm. Men det gick bra, faktiskt. Ja, vi kanske rundar av. Ja. 4 minuter i 7. Precis. Tack för att du kom hit, Johan. Mm. Tack själva.